Hallå allihopa och välkomna till en ny video. Det här är en video som faktiskt jag har planerat väldigt länge på att göra. Faktiskt. Men nu blir den äntligen av. Jag tänkte faktiskt göra idag en... Jag ska bara rätta till micken, hoppas det inte låter allt för mycket. Nej då. Tänkte göra en... video där jag pratar om mina tips och vad man kan tänka på när det gäller att börja med att göra Let's Plays på internet eller ja, även egentligen att börja med YouTube överhuvudtaget. För vissa tips behöver ju inte vara bara för Let's Plays utan det kan ju vara även för att vara en YouTuber överhuvudtaget. Och jag kommer att gå igenom liksom mina grejer som jag faktiskt har skrivit ner under typ 2 veckors tid. Och jag kommer väl försöka dra liksom exempel på det hela. Dock kanske inga exempel. Jag ska försöka att inte dra några exempel för att trampa någon på tårna eller någonting. Ja. Jag ska i alla fall dra några exempel så ni förstår vad jag menar. Så först och främst för att börja med YouTube och Let's Plays. Så behöver man ju självklart skapa en kanal. Och skapa en kanal med mitt namn Swedish Game Freak. Det här var någonting som jag har ingen aning. Jag kommer inte ens ihåg riktigt hur det här namnet kom till. Jag tror att det var så här. Jag tror att jag visste ju att jag skulle hålla på med Let's Plays. Jag visste att det var det jag skulle göra på den här kanalen som jag startade. Jag visste att det skulle vara på svenska. Så jag visste att det var någonting liksom Swedish, visste jag. Och jag visste att namnet ville jag ha någonting som skulle vara just med spel att göra. Så Swedish Game, det var ganska så enkelt egentligen. Jag kollade väldigt mycket på Angry Video Game Nerd förut. Jag kollar när han väl laddade upp nu med. Men jag var nog lite mer inne på Angry Video Game Nerd förut. Då började jag fundera liksom, det är liksom någonting sånt som kanske, även om han är väldigt arg och sur i sina videos och sånt där, så vill jag väl ändå ha ett namn som ändå är typ, ja, visar väl att jag också är galen i spel och liksom sådana saker. Och jag menar, just ta det här med nerd, jag menar, det hade varit ganska så obvious egentligen, liksom Swedish Game Nerd. Jag menar inte om det hade blivit så jättebra. Men sen så kom jag på att liksom nerd, liksom, jag vet inte hur det kom, jag bara kom på det, men så bara blev det liksom freak, Swedish Game Freak. Jag måste säga att jag är ändå väldigt nöjd över namnet. Jag har aldrig haft något behov av att liksom vilja byta namn. Jag hette ju Scorpions 91 innan, det vet ni att jag hette förut på Minecraft, men nu har de ju kommit med en ny update och sånt där så man kan ändra namn, så nu heter jag Swedish Game Freak på Minecraft. Så det... utkik efter mitt namn på Minecraft. Nej, men ni förstår vad jag menar i alla fall. Så att liksom namnet är ganska viktigt i just skapa en kanal för att liksom folk ska kunna komma ihåg vad du heter. Samma sak med inga massa liksom siffror och sådana saker. Jag menar, hur skulle det vara om du här heter typ... Tänk om jag hade hetat typ Swedish Game Freak 87 65 95 27 liksom. Alltså alla kommer inte ihåg de här siffrorna. Och det gör det hela liksom lite jobbigare för folk att kunna liksom rekommendera kanalen till andra personer. Det blir så helt enkelt och då liksom kan de ju inte kunna rekommendera kanalen till andra för att de kommer inte ihåg vad det hette. Exempel på detta är ju... Nu har ju de här blivit ganska så... liksom... etablerade om man säger så. Men liksom Pulvan 20, Blomqvist 12, Suckarv 97. Ja, liksom där har vi ju egentligen namn precis, med siffror. Så ska jag säga. Men oftast är det liksom när man väl pratar om någon så säger man kanske bara Blomqvist eller
Sukram eller liksom, förstår du vad jag menar? Så att man säger bara så. Och så att jag skulle nog inte rekommendera att ha några siffror och sånt där. Risken finns att den här videon blir ganska lång, men jag har planerat länge på att göra den här så att den får komma. Utrustning, det är också någonting som är ganska viktigt egentligen. Först och främst en bra dator, alltså du behöver ingen NASA-dator för att spela in videos, men självklart så behöver du ju du behöver alltså en dator som kan spela in utan något större lagg. Och det här är ett exempel på, återigen, Sukram 97 tyvärr. Tyvärr får jag väl säga att han har ju faktiskt fått lite hat på grund av att videorna har varit laggiga och sånt där. Är det liksom... Nej, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men alltså det är väl egentligen aldrig okej att liksom bara hålla på och vräka ur sig en massa hat i kommentarsfältet, men det blir lite att man kanske får skylla sig själv också om videorna laggar. Då får man nog räkna med att folk skriver det, för att idag så skriver folk utan att egentligen tänka sig för. Hur tuffa de än är, höll jag på att säga, men de kanske inte är så jättetuffa egentligen i riktiga livet, men de kan verka jättetuffa på internet liksom. Så att man får väl tänka lite sådana saker. Inspelningsprogram. Jag kör med Dextory. Innan det så har jag kört med Fraps, jag har kört med Action, jag har kört med Camtasia, jag har kört med ZD Soft Screen Recorder. Alltså jag har gått igenom massa olika inspelningsprogram. Nu kommer jag börja spela på riktiga konsoler istället för emulatorer. Och då kör jag med Elgato Game Capture HD. Jag har även en Dazzle 100 eller något sånt där. Den är inte så jättedyr. Dazzlen kanske kostar 300-400 någonting. Elgato kostar 1000 500 kanske, jag vet inte om den har kanske sänkts ner i pris nu sen jag köpte den. Men den är jättebra tycker jag. Jag gillar min Elgato och nästa vecka så kommer min nya Let's Play. Kanske på måndagen blir det väl. Ja, den här kommer upp på söndagen så att det finns ju risk. Ja, i alla fall. Så det är de capture cards som jag använder, och jag använder ju liksom Game Capture HD som man får med i Elgato. Redigeringsprogram använder jag Sony Vegas. Sony Vegas Pro då. Pro 12. Jag vet att det finns Pro 13 ute, men jag har inte hunnit skaffa. Eller jag liksom, det har blivit att jag har blivit van vid 12an och sen vill jag inte ändra på ett vinnande koncept om man säger så. Så att jag är nöjd med det jag har och så. Camtasia Studio funkar också väldigt bra att redigera med. Jag skulle nog rekommendera Camtasia Studio 8 som är den nyaste. Där du kan göra mycket mer än vad du kunde i 7an. Så ja, precis. Sen, ja, prata lite om kanske just hur man väljer spel och sånt där. Det här är någonting som jag har varit otroligt dålig på, som ni kanske har märkt i vissa val av spel jag har gjort. Det viktigaste är ju liksom kanske att välja ett spel som du kan och du är duktig på. Det här, alltså, jag personligen verkar inte kunna köra spel blind. Jag har ju lagt ner väldigt många Let's Plays Blind. De enda som jag har gjort är Aragorn's Quest och Kirby's Dream Land 2. Och de är inte mina favorit-Let's Plays precis som jag har gjort. Det har blivit liksom så här lite Black Sheep, men nej, men jag tyckte inte riktigt om de Let's Plays. Jag hade ju ingen koll på spelen eller tyckte liksom Aragorn's Quest är ett spel som typ fortfarande hantar mig lite grann. Jag gillar inte det spelet och jag sålde det typ efter jag hade spelat in det, så att ja, liksom tänk lite på vad det är för spel ni väljer.
Gärna också barndomsspel, för jag menar, jag tror ju att ni spelade spel när ni var yngre och typ, jag spelade ju Ocarina of Time och jag spelade ju Mario och sådana saker. Liksom, oftast blir det nog lättare commentary också när man spelar barndomsspel och man liksom börjar minnas saker från barndomen. Ja, men här, jag kommer ihåg när jag var här, och liksom så berättar man saker och ting som hände då. Och då tror jag att lyssnarna eller tittarna blir själva intresserade av just det här liksom, för de gillar också det här nostalgiska pratet liksom, för de kanske också kommer ihåg saker och ting liksom. Så ett exempel på det är ju till exempel i min Super Mario Bros 2 Let's Play, när jag pratade om att ja, jag spelade mycket med mina föräldrar och jag lärde mig namnen på alla karaktärerna och fina och sådana saker. Genom mina föräldrar, att vi liksom satt och läste ending credits och sånt. Så det var sådana saker, eller samma sak med, jag tyckte om Bakareka och Kalabahuri också. Liksom, de pratade om liksom sina nostalgiska minnen som de hade av spel, och liksom att de fick spelen på julafton och sådana saker liksom. Nej, jag personligen gillar sådana. Jag tror att många andra gillar det också. En annan sak också är att inte spela spel som, alltså, bara för att göra dig populär. Det här var någonting som jag höll på och gå in i den fällan faktiskt. Och det var League of Legends. Jag började ju spela League of Legends 2012 var det, va? Nej, 2013 var det. Ja, 2013. I början på 2013 var det. Började jag och Alfredo och min bror spela League of Legends. Och grejen var att jag la upp en match på två delar, gjorde jag. Fick inte jättebra respons, om man säger så. Fick typ två likes och två dislikes på första delen, och andra blev det ingenting av. Och sen så sa jag för ett litet tag sen att jag planerade ju på att göra en sån här vägen till 30-montage-serie. Men alltså, jag spelade League of Legends för typ några dagar sedan, och jag tyckte nog att det var faktiskt nästan roligare nu än vad jag tyckte förut. Jag brydde mig inte om så jättemycket det här med liksom att inte ta förluster och sånt där för hårt. Jag har en tendens till att ta saker och ting lite för hårt när jag spelar dåligt och sånt där. Det blir liksom att jag ser ner väldigt mycket på mig själv. Jag har ganska dåligt självförtroende, och det har jag sagt många gånger, och det är därför jag också inte har spelat League of Legends, för att jag vill hellre må bra än att jag ska hela tiden spela dåligt och se ner på mig själv, att jag är så dålig på spel och sådana saker. Då blev det att jag liksom tänkte lägga upp det, och då blev det liksom att jag sen, några veckor senare, tänkte liksom, varför vill jag lägga upp detta? Vill jag verkligen lägga upp detta för att jag själv vill, eller är det för att jag ska få mer tittare? Och då blev det egentligen liksom, kom jag fram till att, nej, men det var nog egentligen för att få mer tittare och dra in egentligen gamla vänner som jag hade förut, som blivit mer intresserade av League of Legends, som var väl intresserade av retrospel och sånt där förut, som jag tyvärr tappade kontakten med av olika anledningar. Jag tror jag har dragit detta många gånger i vloggar förut, men att de skulle kunna liksom komma tillbaka, kanske kolla lite på mina videos igen och kanske börja liksom komma igång med kontakten igen. Och liksom, sen så tänkte jag liksom, vem lurar jag egentligen? Så att, och då blir det inte så. Så att tänk er för innan ni laddar upp ett spel liksom bara för att bli populär, helt enkelt liksom. Ja, precis. Sen, jag menar, som Minecraft, Stamsite gjorde ju liksom, var ju ändå först. Och jag menar, det är ändå liksom,
Vem skulle kunna tippa på, eller vem skulle kunna gissa att det skulle kunna bli en sån stor grej av det? Att Stamps blev så stor genom att spela Minecraft. Och det är ju lite som ett original tycker jag. Sen så har ju folk liksom kört samma sak. Sen kom ju Drodis och Xwiz och massa andra YouTubers och sånt där. Och nu, jag tror inte att de spelade för att bli populära. Det är inte det jag säger. Utan jag menar att liksom ja, liksom helt enkelt att Stamside spelade ett spel som han antagligen tyckte om. Och sen så bara blev det en grej av det liksom. Så att det finns ju en risk att om man väljer ett spel som är bara populärt tycker man att det är ändå tråkigt. Men man gör det för att bara för att få pengar och tittare och sånt där. Så det är det jag säger. Men som jag sa innan, då som vet jag tycker om Minecraft. Men jag vet också att det finns folk som har lagt upp Minecraft och sådana saker bara för två tittare. Så att, dock vill jag inte dra allt för många exempel på det som ja, har gjort det för pengarnas skull. commentary, det är ju också någonting som är väldigt viktigt i Let's Plays. Det är ju någonting som jag gör misstag på otroligt många gånger. Det har jag ju fått kritik för en del gånger och det är någonting som man bara får lära sig att man får kritik ju ibland. Men också att gälla att ta kritiken på rätt sätt och bli bättre på, liksom av det. Men först och främst, det här är någonting som jag också gör väldigt mycket fel i nästan varenda video. Inte gnälla. Jag håller på och gnäller väldigt mycket i mina videos. Om vi drar upp det exemplet igen. Det var i Ocarina of Time var det. Så det var där som jag började tappa kontakten med de här vännerna som jag pratade om innan. Genom att jag började gnälla på att de hade slutat med Let's Playande och sådana saker. Och bara kört med League of Legends och liksom att de klagar på att de inte har tid och sådana vidare. Och sådana saker. Nu har egentligen jag släppt det. Men jag gnällde på det i alla fall och sen så blev det att en av dem såg videorna och kommenterade och det blev liksom lite intens blev det. Så att det är någonting som är värt att tänka på. Att inte gnälla om saker som inte har med saken att göra. Jag menar, om du har några privata problem med någon eller något så ta upp det med dem själva och inte kanske i en Let's Play. För folk vill kanske nog inte höra det. Som sagt, det är någonting som jag fortfarande försöker lära mig. Men det är inte alltid så lätt. Sen vet jag att det finns väldigt många unga Let's Players. Och jag kommer inte dra upp några exempel eller någonting. Men jag har ju kollat väldigt många, eller väldigt många. Men jag har kollat några unga Let's Players. Mycket på grund av att jag självklart jag stödjer, eller vad man ska säga, jag supportar verkligen. Jag är glad att yngre spelare hittar sig till retrospel och börjar göra Let's Plays och sådana saker. För att om man ska se det så allvarligt så blir väl det nästa generations Let's Players egentligen. När typ sådana som inte jag är här. Liksom.